Hallo, alle sammen. I dag, i kveld, Hallo. det er fantastisk kveld. Hallo, Hei. Hei, hei. Vi bare velkommen alle seere som kom til oss i kveld. Og vi har veldig spesiell kveld i kveld. Vi har med oss Mikkel Levin, som er ekte svensk, som bor i Norge, men har masse på hjertet. Velkommen, Mikkel. takk skal du ha. Det er Og veldig så vi roligt å har være vår med igjen. kjære. Ja, fantastisk. Det gleder oss til å høre din undervisning i kveld, og gleder til å høre ditt hjerte i kveld. Også, vi har med oss Bo Ekman. Han er en trofast medarbeider i TV Vision Sverige, som jobber veldig mye med callsenter, og bare satser på svare på telefon til folk, og ringe folk, og be for folk. Og han har Ja. masse fine historier han skal dele med dere om i kveld. Velkommen, Ja. Bo. Takk for det. Fantastisk. Også vi har også Kåli Poka. Pastor Kåli Poka kom senere i programmet og skal være med oss fra Albania. Fordi i kveld vi bare kickstarter Albania-innsamling, og skal kjøre det i 10 dager i desember. Og vi gleder oss til å høre hva som ligger på deres hjerte der i Albania. Og hvorfor Visjon Sverige satser på Albania, og hva ligger på pastor Koli hjertet. Så jeg kan love deg i kveld, det er fantastisk ting som ligger foran oss. Og vi vet at Den hellige ånd er med oss. Og vi vet at hver gang vi åpner Bibelen, han kan undervise oss. Han kan åpenbare ting for oss. Og samtidig, vi skal også kickstarte en innsamlingsaksjon for Albania. Og vi trenger 800 pakker. Som hver pakke, matpakke er 500 kroner. Og vi allerede fikk en del pakker, og Bo skal fortelle oss om det mirakel som skjedde med det snart. Men i kveld, jeg ville bare oppmuntre deg til å ha kopp kaffe, ha penn og papir. Mikkel har noe på hjertet til å undervise. Bare vær med oss denne kvelden. Forvente velsignelse. Forvente at Gud snakker til deg. Forvente fellesskap. 3 timer skal vi sammen. Vi skal ha noen fantastisk lovsang, og så skal være sett hjerte til hjerte og kommunisere med hverandre. Det viktigste i Visjon Sverige er at vi sender mana og mat til folket ute, så de kan få Guds ord hver eneste kveld. Callsenter er åpen hvis du har noen på hjertet til å få bønn. Du kan bare ringe callsenter, det er åpen. Også hvis du vil gjerne gi en gave, du kan kontakte dem på telefon. Det er en person som sitter og tar telefon. Og også Bo sitter her, og mens han også på live, han har med seg telefon og kan snakke med deg. Så la oss gjøre i kveld en stor og spesiell kveld til TV Visjon Sverige. Vi bruker teknologien, at vi sitter på forskjellige steder i kveld. Noen i Norge, noen i Sverige. Og vi kjører. Det er fantastisk at vi kan kommunisere på forskjellige steder samtidig. Men det viktigste, det er ikke teknologien, det er ikke mennesker, men Den hellige ånd som kan lede i kveld, som kan gjøre en stor forskjell i ditt liv og mitt liv. Så la oss ha forventning. Vi skal ha én sang, og etterpå vi skal meg og Mikkel Levin snakke lite grann. For vi vil bare oppmuntre deg til å ha hjertet åpen og si: Gud, har du noe til meg i kveld? Jeg er åpen, jeg er klar, jeg vil være i din salvelse og smørjelse og oppleve de 3 timer sammen med deg og med de folket. La oss høre en sang, og vi kommer tilbake snart. Spirit break high. Break our walls down. Spirit break high. Heaven come down now. Heaven come down, down, down. Heaven come down, down. Heaven come down, down, down. Heaven come down, down. Heaven come down, down, down. Heaven come down, down. Heaven come down, down, down. Our Father, all of heaven rejoice. Sing louder. Let this place
Amen. Det er fantastisk å være med dere i kveld, og vi opplever en stor privilegium at vi i TV-versjon Sverige kom til din stue, kom til ditt rom, kom til din mobiltelefon og deler Guds ord hver kveld. Og vi, det ligger på vårt hjerte at nå vi siste dag i november, i kveld 30. november, og vi kjørte den kampanjen at vi har Nehemia 2027, og vi opplevde mange som ga og investerte i TV-versjon Sverige. Over 600 sten som kom i november. Vi er så takknemlige for det. Vi er så takknemlige at folk bare ser på TV-versjon Sverige som deres menighet, som deres sted som de kan få mat, som støtter arbeidet og ser viktighet av TV-versjon Sverige. Og jeg personlig opplever dette som en utrolig velsignelse hver gang jeg ser at folk bare sende penger, sende bønneevner, sende oss, kontakte oss og ser at Visjon Sverige betyr mye for meg. Fordi vi satt vårt liv i siste flere år til å bygge den kanalen. Og i november vi hadde fokus, så mye fokus på Visjon Sverige, men nå, fra i kveld, vi skal snu fokus og begynne å fokusere om Albania. Det er veldig viktig at vi hjelper de fattige. Det er bare så viktig for Herren at vi hjelper de fattige. Fordi uten å gjøre det, vi kan preke så mye preking, men det ser i Bibelen at hvis du kan bare se en som er i nød og bare snu deg, du forstår ikke helt hva det handler om. Det handler om å hjelpe de fattige. Paulus gjorde det, Jesus gjorde det, og det er en eksempel for oss. Og nå i juletid, vi skal satse på 800 familiene skal få matpakke, og hver matpakke koster 500 kroner med en mat for hele familien i en måned, som bare gir dem nok mat for en måned. Og vi er så takknemlige at allerede i fjor vi samlet 500 pakker, i september vi samlet 500 pakker, og det har vært en utrolig velsignelse. Og vi vet at mange venter til å være med, til å også investere inn i de fattige inn i Albania. Og derfor det gleder oss til å starte i kveld, og vi har forventning at det skal være en fantastisk kveld. Det er allerede flere som sendte og kjøpte matpakke til Albania, og vi oppmuntrer deg i kveld til å starte og se på dette. Men med meg også, vi skal snakke litt om det med meg, min kjære bror Mikkel Levin. Og det jeg gleder meg til å ha Mikkel. Mikkel, godt å ha deg her. Ja, takk skal du ha. Veldig rolig å være med. Jeg har vært med mange ganger. Mest er det litt hacking, litt lagging, men veldig glad å være med, og fokus på de fattige, det er fantastisk. Som du sa, Jesus og Paulus hadde fokus på det, innsamling til de fattige i Jerusalem. Jesus gav ofte til de fattige, så det er hjertelaget fra Gud. Han elsker alle. Självklart lika mycket, men han önskar att vi som då har med ska kunna vara generösa som Jesus var generös. Och vad är när vi snackar med dig och säger okej, nu vi ska ha en kampanj för ryggsäck och skor, nu ska vi ha en kampanj för påska, du har varit med oss i alla kampanjerna, och vi säger nu vi ska ha en kampanj till jul matpacke, hur du upplever detta, vad slags känsla du har när vi snackar om det? Ja, jag vet ju den jobben Coolio och gänget gör där nere som är superviktigt, och de når ut både för att hjälpa människor och nästa steg också många av dem blir frälsta och får möta Gud och blir välsignade på det sättet också, så det blir både ande, själ och kropp. Men det är viktigt, Jesus han sa jag kom för att predika goda nyheter till de fattiga, och det är inte bara att vi ska hjälpa dem. Poängen är att de ska få en gåva, och på sikt ska de också lära sig och förvalta och så vidare, så att de blir en välsignelse. Vi välsignar för att välsigna andra, så kan de välsigna vidare, och så växer det på det sättet. Det är det som är Guds tanke och Guds plan på alla sätt. Så det är fantastiskt. Väldigt bra, och vi gläder oss till att ha pastor Kåli med oss, och vi har flera gäster som snackar om detta i nästa 10 dagar, och vi snackade om i nästa 10 dagar vi vill gärna samla
800 pakker, og da det er gjennomsnitt nesten 80 pakker hver kveld. Og vi har tro at dette skal skje, at noen kvelder kanskje kommer 120, noen kvelder kommer 40, men vi har tro på at i de neste 10 dagene, for de må stoppe 10. desember, og i neste 10 dagene vi får de pakkene, så Pastor Koli, og så Mikkel, Pastor Koli kom på besøk i 5 dager inn i Sverige, og så deler sitt hjerte med oss og snakker om det. Og da når han får de, han får fra oss signaler at nå de pengene kom, da han går og kjøper, kom tilbake 11, 12. desember og kjøper alle de pakkene og begynner å distribuere dette over hele Skåne. Fantastisk. Ja. Ja, fantastisk. Og han gjør en jättebra jobb. Jeg har träffat han flera gånger via TV-en, inte personligt tyvärr, men det får jag säkert göra en annan gång. Men det är jätteroligt att se, och här är vi tillsammans med och gör en stor förändring. Det här är som natt och dag för många av dem där nere, att de får en matpaket och som kan vara med och glädja sig till jul, som vi kan glädja oss till jul. Det är fantastiskt, för julen är ju glädjens budskap. Jesus kom. Jag firar inte den lilla bebisen självklart, för Jesus är både död och uppstått, så han är den uppstående, den segrande, han som råder och regerar. Men glädjen är att han kom till jul, och det ska många få uppleva den här julen, att det var Jesus som kommit och han lever den dag idag. Och vi tror att det är inte bara du ger mat till en mage, men det är också en andlig mat och förändra människoliv när du bara visar kärlek, och folk bara de snackar, varför gör du det till mig, du känner inte mig, men också menighet får en kontakt med folk som kanske såret eller som upplevde mer vrak, men de genom din julekärlek, de upplever en kärlek och deras hjärta blir öppen och de upplever något gott av detta. Och vi tror att detta ska vara en fantastisk. Men Mikael, vi ska inte bruka tid här och där, men vi ska få en sång. Och efter sången du ska dela Guds ord med oss, så gläder mig till detta. Så vi hör på en musik, och under musik du kan ge din gave. Det är 500 kronor med en packe, matpacka med hele måned mat for familie av 5 mennesker. Så du kan gi med en Vips hvis du er i Norge, så 2 10 11, eller også du kan gi med at du gir en Swish, det er 123 218 0743, eller ringe telefonen, noen til å ta telefonen. Under musikk, gi din gave, start å gi en gave til Albania. Hvem skal være første i kveld? La oss bare ha en forventning at noen bare swisher, og vi ser på dette etterpå. Og etter sangen, Mikkel skal dele med oss Guds ord av å hjelpe de fattige. Ja, så fantastisk. Jesus er verd all lovsang, all pris og så videre. Han er fantastisk god. Vi har fokus på Albanien, og selvklart på deg og meg også, for Gud har fokus på alle samtidig, men sendingen har fokus på Albanien, og Jesus han elsker jo alt å hjelpe alle mennesker, og ikke minst de fattige. Så hele Jesu vesen er generositet. Han gav alltid av sin tid, han gav av sitt beste, han gav sin nåd, sin miskunnhet, sin barmhärtighet. Jesus er jo fantastisk god, og ikke minst så gav han seg selv. Men Jesus han startade sin första predikan när den helige ande kom över honom i Lukas 4, 18, och så ut att Herrens ande över mig, för han har smort mig till att förkunna ett glädjens budskap eller ett gott budskap för de fattiga. Så Jesus hade ett hjärta för de fattiga, och han önskade att de skulle ha ett glädjebudskap, ett gott budskap. Och det är att Jesus önskar att fylla alla de behoven de har. Och det kan då vara jag och du som är de som ska vara med och fylla dem. På längre sikt så önskar ju han att de ska komma in i välsignelsen, så de blir välsignade och välsignade vidare. Det är sån Abraham, han blev välsignad för att vara en välsignelse. Och det är det hela kristenlivet, och inte hela kristenlivet handlar om, för det handlar först och främst om gemenskap med vår far och faders son och helige ande. Men att vara en generös person, för lik far, lik son, vi är likadana, vet du, så vi har fått hans natur, och han gav, han var generös, så vi gör det på samma sätt.
Men Jesus, han var känd för att dela med. Han hade ju en egen kasserare. Det är inte alla som har det. Men Jesus, han hade så mycket, mycket pengar så han kunde inte ta hand om de pengarna själv. Så han hade en kasserare som hette Judas. Och han delte ofta ut pengar till de fattiga. Och Jesus sa att han kom för att förkunna ett glädjens budskap till de fattiga. Men hur kan jag säga att Judas gjorde det ofta? Jo, för den natten när Judas skulle förråda Jesus så säger Jesus till Judas: gå och gör det du nu ska göra. Och då tänker de andra lärjungarna att han ska helt säkert gå och ge pengar till de fattiga. För att alla lärjungar ska tänka den tanken så måste detta ha hänt ganska många gånger. Så det var en vana, det var någonting de visste om. Att Judas, han gick och hjälpte de fattiga för Jesus sände han att göra det. Så det är ju fantastiskt att bara veta att Jesus, han var generös, han gav ut. Och han hade så pass mycket att han till och med hade råd att ha en tjuv som kasserare. Så när Judas gick så snodde han lite själv också tyvärr. Det är ju inte en uppmuntring till någon av oss. Men Judas gjorde det, det blev hans problem och hans fall till slut också. Men om det hade varit tomt i kassan så hade inte Judas vågat att göra detta. Så han hade mer än nog Jesus. Så han kunde vara en kanal. För han är mer än nog. Han har mer än nog. Han är alltid överflödets Gud. Så Jesus uppmuntrade och hjälpte de fattiga på alla sätt. Ordspråksboken 19:17 säger så här: den som ömmar eller ger till den fattiga lånar åt Herren och får lön av honom för det goda han har gjort. Så när du och jag visar barmhärtighet och ömmar eller ger till den fattige, så lånar vi åt Gud. Och Gud, han betalar alltid bra ränta tillbaka, vet du. Gud är ingen girig person. Gud gav det bästa. Han som inte sparade sin egen son men gav honom för oss alla. Hur skulle han kunna göra annat än att ge oss allt tillsammans med honom? Vilken far vi har, vilken frälsare. Jesus och själv som gav sitt liv. Och hela kristenlivet handlar mycket om det. Att Gud gav, han sådde Jesus och fick dig och mig som skörd. Vi sår nu in till Albanien, vi sår in i arbetet där, in i människors liv. Frälsta eller ofrälsta, så sår vi in så att människor ska få uppleva Guds godhet. Frälsning till ande, själ och kropp. Och jag hoppas att du vill vara med på det. Att du blir mer och mer, att du och jag utåt sett blir mer och mer lik Jesus, vet du. För han var generös, han uppmuntrade, han lyfte och han gav till de fattiga. Så var med den där kvällen och starta så det blir en kanonstart. Så de här 800 paketen vi ska in, de kommer in på kort tid. Så vi kanske kan sända ännu mer och välsigna ännu fler. Det är ju fantastiskt att du och jag kan vara med och göra en förändring i Albanien med de gåvorna Gud har gett oss. Du är välsignad för att vara en välsignelse. Jesus gav generöst till människor. Med detta starten på den här undervisningen idag så önskar jag dig Guds rika välsignelse. Så sätter vi över till studio så kommer en ny sång på nu. I Jesu namn. Amen. Halleluja. Gud är helig. Han är med oss och han står i samma med oss i alla vi går igenom. Vi var allerede begynnet en del pakker å komme inn, så vi ville bare takke det første pakket som kom i kveld. Og det er fra Lisa Lotta, 500 kroner, og det er et matpakke til Albania. Så vi startet Albania, offisielt startet matpakke til Albania, og vi fikk den første matpakke. Og det er en familien. Tenk på det. Det er en familien som vi sikrer at vi skal velsigne dem til jord. Tusen takk, Lise. Fantastisk. Gud velsigne deg. Og vi vet at det er flere, kanskje de som gir med VIPs eller gir med konto. Vi kan snakke om dem i morgen. Men det er Swish som vi får litt mer oppdatering med en gang. Vi gleder oss til at vi samarbeider med deg til å velsigne masse fattige inn i Europa. Og nå med meg også Mikkel Levin fremdeles fortsatt. Og det er utrolig å ha deg med, fordi vi er velsignet når du er med oss. Du har mye på hjertet. Men Mikkel, Albania er en av de mest fattigste land i Europa. Et muslimsk land som er ikke så lett å preke evangeliet. Men Gud setter en del folk imot alle odds, som vi ser på engelsk, til å preke evangeliet i de vanskeligste steder i Europa. Hva synes du om det? Det är fantastiskt att Gud kallar först och sen att de säger ja till kallet. Det är ju fantastiskt.
Men kanske vi i västvärlden har varit för bortskämda i många år. Jag vet inte, men över resten av kristenvärlden så är det tufft. Det är kamp och det läser vi genom hela apostlärningarna. Det var förföljelse hand i hand med frimodig förkunnelse, med tecken, under och mirakler. Så det gick hela tiden från, de blev andedöpta i apostlärningarna kapitel 2. Så ser vi mirakel i kapitel 3, så blev det förföljelse med en gång. Då ropar de till Gud, så kommer Gud och fyller dem ännu en gång i kapitel 4. Och så går de och ber dem om frimodighet och att Gud ska räcka ut sin hand till tecken, under och mirakel. Och så bara växer, församlingen exploderar. Och jag tror att det ska Albanien få uppleva också, att Guds kraft kommer. När de förkunnar Guds ord så är Gud där med tecken, under och mirakel. Och muslimer är jätteöppna för mirakel, för det står mycket om Jesus, helbredaren, i Koranen. Att han är den som helar de sjuka, det är han som är helaren. Så när vi förkunnar Jesus så får de se att Jesus är inte bara en profet, han är Guds son. Och det är inte den fysiska sonen, det är Guds andliga son, för Gud får ju inte barn. Det är viktigt att vi är obs på när vi förkunnar till muslimer, för de tror att Gud då har fått en fysisk son, att Gud har då haft sex med en dam. Men det är inte riktigt, Jesus är Guds andliga son, han kom hit på ett övernaturligt sätt för att demonstrera vem Gud är, att Gud är en god Gud. Så det är fantastiskt. Så Albanien, yes, vi kör för er. Amen. Men Mikael, du har inte varit, har du varit i Albanien? Jag har aldrig varit där ännu. Mm, okay. Öppen. men vi ska nästa gång vi går till Albanien, vi ska invitera dig till att vara med oss och då uppleva, för du står med oss i Vision Sverige och vi har sänt Marco Strömberg och Koli och Zoran Kovacevic i september, och de upplevde väldigt starkt när de har varit nere, och vi också planlägger oss att ha en kort tur in i rätt för jul. Och vi ville någon av vår medarbetare gå där och uppleva på riktigt och se vad Gud gör genom Koli-tjänste. Men jag skulle spöra dig, Mikael, du har varit ute och missionerat eller ute och präkte i flera stora fattigland. Ja. Och du upplevde också mycket av helbredelser och upplevde mycket av den första menighet ond. Och inte bara den som är lite sekulär. Hvordan du upplevde det? Ja, jag har gjort det sedan 1986 och fått privilegiet att resa i Europa, Asien, Afrika, USA. Och jag har alltid haft den hållningen. Det står att när de gick ut och förkunnade evangeliet och Guds ord, så stadfäste Gud med tecken under. Och då startade alltid möten. Har ni inte sett någon under och mirakel förut, så kommer ni få se det idag. Och om det var 10 på mötet eller om det var 10 000 spelar ingen roll. Lama går, blinda ser och döva hör. För när jag är trofast och förkunnar Guds ord, så är han trofast och håller sitt ord. Så det är det att lita på att Gud är med. Och så är han där med sin hand och vi får se Guds kraft. Så det finns inget bättre. Folk springer fram för att bli frälsta. Så det är helt rått. Vad var det viktigaste du upplevde när du var ute? Bland folk i Indien. Du har varit i flera land som har antal vi kan inte förstå här i Skandinavien. Vad var det största intryck och viktigaste som skedde med dig? Intrycket är att se ärligheten, öppenheten och hungern efter Gud. Och oftast kan man kanske snacka ner folk, ja, men de tillber det de inte vet och så vidare. Nej, men de är ärliga i sitt sökande. Och då är Gud god, vet du, när du möter dem och de får uppleva att Gud ser till dem. De kanske har bett i 10, 20, 30 år och inte fått bönesvar. Och så ber du en bön i Jesu namn och så får de det de önskar. Och så ser du glädjen. Du ser, wow, Gud hörde faktiskt på bönen. Jesus måste vara vägen. Och så tar de emot Jesus och blir född på nytt. Det är fantastiskt alltså. Wow. Har du upplevt en del mirakler? Vad sa du? Har du upplevt en del mirakler? Ja, väldigt mycket. Så jag har, och procentuellt sett har jag faktiskt sett mest i Norge. Sån sätt, för man ber ju för många fler när man är ute. Men när sista resan för det stängdes ner februari 2020, så var min fru och jag på Filippinerna.
Vi fick se lama, eller inte helt lama, men krypplingar gå, blinda se och döva höra. Och så fick vi höra pastor Alberto, som han heter, som hade fått cancer i 2008, tror jag det var, i fjärde grad. Han hade då bara 6 månader kvar att leva. 12 år senare så stod han och vittnade. Hade lagt på sig ganska bra också, för då var han bara skinn och ben. Så han var fortfarande i livet och var fortfarande pastor på Filippinerna efter vi bad för han i 2008. Så det är fantastiskt. Så visst, någon sitter ikväll och de också har en sjukdom. Det är många som ser på oss. Vi vet inte hur många, kanske 15 000 eller 20 000, vi vet inte. Men visst, någon sitter ikväll och de har en utfordring med hälsa. Vad kan vi säga till dem? Ja, för det första, söka in i vad Guds ord säger. För det är Guds ord som är sanningen. Våran kropp kan säga någonting, smärta kan säga och ropa, men det är Guds ord som gäller. Och det står att genom Jesus sår har vi fått läkedom. Jesus bar din synd, men han bar också din sjukdom, smärta och plåga. Det kan krascha här uppe ibland, men då måste man lyssna till sitt inre, lyssna till anden och lyssna till vad Gud säger. För Guds ord är alltid sant, vad än våra omständigheter, vad än kroppen och det säger. Och så talar vi och kallar då, som Abraham gjorde, på det som inte var, som om det är. Och så får det bli skapat, för vi ska be Guds vilja i himlen, så på jorden. Och i himlen har vi inte sjukdom. Några använder den svenska sången, vi förstår hans vägar bättre ovan där. Det är för sent, för där uppe behöver du inte veta vägen. Det är nu du måste veta vägen. Därför är det bättre på engelska: we understand it better day by day. Vi förstår det bättre dag för dag. Så be Gud att öppna dina ögon så du förstår vad Guds ord har sagt. För allt är fullbordat. Jesus har burit bort din sjukdom, din plåga. Allt är lagt på honom för att du och jag ska leva i hälsa och liv. Och en dag ska vi komma hem, och det tror jag kan vara väldigt snart. Där finns då ingen sjukdom. Så där lever du i hälsa. Så Jesus dog för din hälsa här på jorden. Amen. Kan du leda oss i bön, hvis någon hör på detta ikväll och han upplever det är lite vanskligt att tro eller vanskligt att och ta emot den sannheten? Kan du bara be en profetisk bön till att leda oss i bön, så Gud kan också beröra människor ikväll? Ja, tack far för dem som lyssnar. Vi ber i Jesu namn, och vi ber som Paulus bara: öppna våra fysiska ögon, öppna våra inre ögon. Vårt hjärta har allt fullt ljus, men vår själ, att den förstår vad du har gjort. Kom uppenbarelse, Jesus, kom med din kraft. Där är din kraft, i vardagsrummet, på köket, via telefonen, via PC:n eller Macen. Jag tackar dig för att du rör vid dem, att cancer släpper taget, lamhet försvinner i ben och armar. För att tacka för att blinda ser, döva hör, svag hörsel. Tack för att den blir perfekt nu. Smärta, plågor, ledgikt och reumatism försvinner nu i Jesu namn. Vi förlöser din kraft, och jag ber om hjälp till dem att kunna ta emot det du redan har gjort, att din vilja i himlen sker också nu på jorden, i Jesu namn. Amen. Amen. Vi tror att det är inte bara att vi är här till att samla pengar för de fattiga, men vi tror på det full evangeliet. Och det full evangeliet, det är frälse, det är helbredelse, och det är hjälpa de fattiga och stötta Guds folk Israel. Och det vi tror att det är när du bara hör Guds ord och du hör sanningen, det kanske det är emot den omständigheten runt dig, men när du tror på detta, Gud kan skapa en mirakel och öppna ditt hjärta till han och oss med helbredelse. Vi får, jag vet att Bo ikväll ska dela med oss flera starka vittnesbörd av stark helbredelse. Stärk Mikael och Bo nästa fas efter den sangen. De ska ha en bolk samman och dela av de mirakler som sker runt TV-version Sverige. Det är inte bara en TV-kanal, men han sitter och tar massa telefoner och hör att folk blir helbredet. Folk vill gärna ge, de som är icke-kristna vill ge till Albanien. En fantastisk historia. Vi tror att evangeliet gör en stor skillnad i vårt liv. Helbredelse och frälse, det är vår arv från vad Jesus har gjort på korset. Mikkel, när vi ser på Europa är en av de kanske mest trängst till att ha evangeliet i. För du går till Indien, där Gud gör massa ting i Indien, gör massa ting i Afrika.
gjøre masse ting andre steder i Midtøsten med alt det satellitt og muslimer blir kristne. Men kamp til Europa, det høres det er vanskelig, det er en død eller en vanskelig jord. Men vi tror Gud har hjerte for Europa. Jeg tror Gud har hjerte for Albania, og Albania er en del av Europa. Albania kanskje har en blanding mellom det er muslimsk land, men det er hjerte inni Europa. Hvor viktig det er at vi satser på land som Albania? Ja, det er fantastisk viktig. Og Europa, det var jo der det startet egentligen. Paulus kom hit og forkunnade evangeliet. Og det er klart, det var jo vekkelse på vekkelse. Men på samme sett som Israels folk, så kom Gud med en varning til dem. Når ni kommer inn i landet jeg har lovat, når ni blir velsignede, ikke glem bort hvem som har gett velsignelsen. Og det kan ibland kanskje være lett at vi, jeg vet ikke om det er det som er orsaken, men at vi i västvärlden, vi i Europa, vi kanskje har glemt bort at Gud er en god Gud, det er Gud som har velsignet oss, og så har vi gått og vendt oss til andre saker, vi er opptagen med andre grejer enn å være opptagen med han som er himmelen og jordens skapare, som ønsker å ha gemenskap med oss, og som ønsker å velsigne oss også, så vi har mer enn nog til alt godt verk, for Gud ønsker at hans församling skal övervinna på alla områden. Dödsrikets portar ska inte få makt över församlingen, så det är vi som är segrarna, men han önskar också att vi ska nå ut till dem som har mycket, och vi lever på en välsignad plats i Europa, och tack Gud för det. Jag klagar inte på det, men vi önskar oss en väckelse och liv, och det tror jag kommer. Amen. Amen, det er riktig det. Og det vi bare vil minne dere, at vi startet i kveld med en samling til Albania, og vi har callcenter åpent til å ta din telefon, og hvis du gir en gave, bare skriv på dette, at det er til Albania, så vi kan samle 800 pakker i neste 10 dager. Og vi vil gjerne se 80 pakker kom i kveld, så vi kunne starte den med en pangstart. Vi akkurat i går i TV Vision Norge, vi kjører parallell innsamling for Moldova, og vi har veldig sterk bånd med Moldova i TV Vision Norge. Og i går kveld, vi hadde første kveld, og kom 1300 pakker på en kveld. Selvfølgelig, Vision Norge er mye større enn Vision Sverige. Den dekker alle over hele Norge med alt mulig distribusjon, med Riks-TV og alt satellit og digital TV. Vision Sverige bare på satellit. Men vi tror på at dette er en arv vi får, akkurat som vi vil synge. De nordmenn vil synge Moldova med millioner av beløp og gå til Guds rike og bygge Guds rike. Vi tror at også den Vision Sverige som støtter Albania har vært trofast med Albania de siste 2 år, at vi skal være velsignelse til de som trenger mest. Og det er julepakke, det er matpakke som 500 kroner går til en familie for hele måneden. Og det, du kan kjøpe en matpakke, eller 10, eller 15, akkurat hva Gud legger på ditt hjerte. Du kan ta kontakt med oss på callcenter. Det er 08502-350-70, og det er en som sitter og tar telefon akkurat nå. Eller du kan gi din gave direkte med Swish. Det er 123-218-0743. Og gi en gave og skrive det Albania. Håp for Albania. Og da la oss gjøre en stor forskjell i dette landet. Vi skal gå til en musikk, og etterpå Bo og Mikkel skal ha en tid til å snakke litt om hva Gud gjør i TV Vision Sverige til sammen. Vi hører på en sang og kommer tilbake snart. Ja, det var en herlig musikk å lysne på. Og nå er det Mikael Levin og Bo Ekman som skal diskutera lite om allt som händer för människor i Sverige som får förbön och de blir läkta och helade av Gud. Jag har varit med om så många mirakel för människor, det har ju du också Mikael, i både Sverige och Norge, vad som sker för människor. Och jag kan ju dela med om en man för cirka ett år sedan som hade fått problem med sin vänstra fot. Och det blev en förruttnelse i köttet i hans mellandelsben i foten, 5 centimeter rakt in. Och läkarna ville då operera honom, men det gick inte. Då kom det på att detta enda sättet nu att rädda honom, det är att amputera foten på honom. Och då sa han till honom att ni rör
inte min fot. Och vi bad tillsammans för honom. Och nu ringde han upp mig och tackade Gud för förbön och läkedom. Hela foten på honom är som ny. Syns ingenting efter den här förrutten som var på väg att ske med hans fot. Så han är så tacksam till Gud för att han har fått läkedom och ett helande. Och han prisar Vision Sverige för att vi i bön ber för människor till läkedom och helande. Fantastiskt, bro. Det är helt rått. Och jag vet att det var många som du har bett för via telefonen som ringer in, som har fått uppleva det. Så det är helt rått. Så var frimodiga, ni som lyssnar. Ring in till kanalen. Vi ber och vi tror att Gud hör när vi ber. Och för det står, när vi ber efter Guds vilja så hör han oss. Och när vi ber efter hans vilja så har vi fått det vi bett om. Så vi tror när vi ber så kommer Guds kraft över dig genom telefonen när Bo eller någon annan ringer. Så är Guds kraft där. Och du är mottagaren och får uppleva Guds helande mirakelkraft in i livet. Det är fantastiskt, Bo. Amen. Det som Gud gjorde, han skickade ju sin son som en kärleksgåva till oss. Nej. Och när vi stöder och hjälper det med Vision Sverige är det ju en gåva ifrån er människor. Jag märker ju också nu människor som är så tacksamma för att kanalen finns. Jag hade nu en äldre dam som ringde mig och talade om att hennes dotter hade fått KOL. Och på det så fick hon även covid. Hon har varit kommunist i hela sitt liv. Och låg för döden. Och då sa mamman till mig att hon dog med ett leende på sina läppar. Vi fick be med henne till frälsning. För Gud kommer ju aldrig för sent. Det var så fantastiskt att få höra detta. Vad viktigt det är att vi får tacksägelse. Och vi får berätta det för er i Sverige. För Gud gör så mycket för människor i Sverige nu. Så det är så fantastiskt. Så bra. Ja, det är helt rått då. Ja. Och vi vet ju, vi som har följt med lite kyrkohistoria, Sverige och Norge har ju varit också missionsländerna procentuellt sett framför några. Så jag tror på att det vi har sått också ut med att sända ut massa missionärer, det kommer också komma tillbaka. Att vi kommer få en skörd på det, för det vi sår får vi skörda också där. Ja. Så det missionärerna har gjort i Afrika, Asien, överallt. Det är fantastiskt vad svenska och norska missionärer har gjort. Och jag tror att vi kommer få en skörd tillbaka till Skandinavien. Sverige och Norge ska få se väckelse som vi aldrig har gjort tidigare. Ja, det stämmer. Jag har också ett härligt tacksägelse ifrån Norge. För vi är ju... Ja. Det är ju våra syskon, kan vi säga. Nabo, säger vi i Norge då. Och det var en man som hade svår diabetes som låg på sjukhus. Och det var inte mycket läkarna kunde göra mer för honom. De visste inte vad de skulle kunna göra för honom för att rädda livet på honom. Men då sa jag till denna bästemor, den här mannen, att Gud vet vad som ska göras för den man. Vi bad för honom. Sen ringde hon upp mig och talade om, ja, det är så att det skett ett mirakel. Han har blivit frälst och är fullständigt hela. Nu går han ut och vittnar för läkare och sjuksköterskor på sjukhuset om sin frälsning. Underbart att höra. Tack Gud för detta. Gud visste vad som skulle göras för den unge mannen. Det är fantastiskt. Och sen har jag också nu fått märk på tacksamheten när människor ger gåvor till Vision Sverige också. Det är att det i glädje får ge. De ger i kärlek. Nu är det en man här uppifrån Hörnefors och så har han en fiskarkamrat uppifrån Nordmaling. Och han utmanar ju sin fiskekompis lite då på detta att ge till Guds rike. Och den mannen är inte frälst, men det är så mycket kärlek i mannen. Så han
Och den här mannen i Hörnefors och han i Norrmalm, de gav 6 000 var nu till Vision Sverige. Och det blir 24 matpaket. Han håller på att förbereda nu för att skicka in det till Vision Sverige. Så vi tackar Gud för de här härliga givarna, goda gudsmänniskor som stöder och hjälper oss. Fantastiskt. Ja. Och du har ju också sådana mirakel att berätta för det som händer i Sverige och även i Norge. Du också, Mikael. Kan vi inte få höra någon från dig? Ja, jag upplever. Jag har inte varit så mycket resande på det sista, men du får ju till folk ringer in och du får svar från folk som har blivit helade från fibromyalgi. Jag vet inte om det heter det på svenska, men i Norge kan man för fibromyalgi. Man har smärtor i hela kroppen. En som skulle bli då få förtidspension och läkaren och då Försäkringskassan som det heter i Sverige hade bestämt att hon skulle få det. Hon kom på ett möte, jag bad en enkel bön. Hon kände inte så mycket. Jag kände bara att jag skulle dra ut den här djävulskapen av kroppen. Ursäkta ordet om du tycker om det, men det är djävulskap att ha sådana smärtor. Nästa dag så vaknade hon och gick ner för trappan. Och så, när hon kom ner så sa hon, men jag kan ju inte gå utan smärta. Så gick hon upp och ner flera gånger. Ett år senare mötte jag henne. Då jobbade hon 120%, så den här... Men förtidspensionen är borta nu och nu full jobb. Mötte annars en senare, han var snickare. Han klarade inte skruva in skruvar i vägg längre. Samma smärta nästa dag var han helt hela. Det var i Skien. Det andra var Ulsteinvik. Så Gud är Herren vår läkare idag. Och jag brukar alltid säga, jag tror aldrig på någon stora predikant. Jag tror på en stor Jesus. Men han bor ju i mig som troende och i dig bor som troende. Så när vi ber ut så är det Guds kraft som går i och genom oss och träffar de här människorna. Och så får de uppleva Guds upprättelse till ande, själ och kropp. Det är fantastiskt. Det är så härligt att få komma inför Gud i bön för människor. Se människor som har det väldigt svårt och... Jag är så tacksam när jag ser, jag känner en sån kärlek i mitt hjärta för dessa människor. När jag ser den responsen som kommer från dessa människor och för sitt helande, för sin läkedom. Och många då som får en ny väg i sitt liv. Jag har berättat för många människor om detta med att släpp in mig i ditt liv, säger ju Gud. Och då var en som frågade mig, vad betyder det? Jo, du ska komma till Guds källa. Det är det levande vattnet. Där finns det läkedom. Och väg för dig att vandra på. Jag kan inte gå på din väg. Men bestämmer du dig för att komma till Guds källa. Släpp in Gud i ditt liv. Så kommer han och planerar. Han har planerat en väg för dig. Och den vägen är det bara du som kan gå på. Ingen annan. Och det är kärlek, det är i förlåtelse, det är i vittne. Du ska ställa oss som ett vittne för dina medmänniskor, vad Gud gör i ditt liv. Och jag märker nu de människor jag talar just om detta, att de blir lyckliga över att Gud har en väg. Gud har planerat ett liv i kärlek. Till sina medmänniskor. För vi ska vara ett vittne. För vad Jesus gjorde. För oss alla. Att Jesus kom. Till oss med kärlek. Och bar upp allt. Vi bär på. Alla problem. Allt som tynger oss på ett kors av trä. Och han grät. När vi spikar på det korset. Det var i tårar. I kärlek till oss. Där vi får en ny väg att gå på. Det är hans väg. För han gick före oss. Och han är en lykta som leder oss in i Guds rike. Jag kan ta den här labyrinten då som vi försöker att ta oss igenom själva. Och tror att vi klarar att komma till målet. Men det finns en väg i detta. Att Jesus vill hålla oss i handen. Då kommer vi in i mål. Och det tackar jag Gud för att han sände sin son. Som tar sig handen och hjälper och leder oss. Amen. Amen. Så bra, Bo. Så idag är
fokuset som vi säger, det är Albanien, gåvor dit, men du är också fokuset. Ja, ja. Om du är frälst så kan du bli frälst, är du sjuk så kan du bli helad, men sändningens tanke, det är att hjälpa dem där nere, så var med och så in, ring in, swisha in eller vip som du hört från Norge, din gåva, så att vi kan vara med och ge de här 800 julpaketen där nere. Det är som natt och dag för dem där nere. Så vi bara önskar uppmuntra dig att vara en givare som Jesus. Han var en givare, han var generös, och det är vi som troende också. Så vill Gud fylla våra behov. För Gud säger, den som ger, han får. Så det kommer en skör tillbaka. Men var generös, så ska vi se att de här 800 paketen ska vi ha in de här 10 dagarna. Yes, det ska vi ha. Och vi får tacka alla nu som stöder och hjälper oss. Tidigare givare som vi fortsätter att ge. Många har sagt till mig, ja, vi ska ge nu när det blir till Albanien. För de har det svårt, de har det jobbigt. Många av dem har ju tittat på tidigare program från Albanien och se alla problem de har där nere. Har ingen mat för dagen, ingen värme i husen. Det drar rakt igenom husen och det blir lika kallt där nere som det blir i Sverige. Och det är många som dör där nere på grund av detta med covid och inte ha mat. För får de mat, kläder, så kan det hjälpa dem att få igång. Vad ska vi säga, få igång en ny styrka i sina liv. Och många då som Gaula, så många av dessa blir frälsta genom att de får kärleksgåvor. För den här matpaketen, det är kärleksgåvor till dessa människor. Och jag är så tacksam, för jag ser människor som gråter av lycka av dessa gåvor vi ger, alla dessa matpaket. Och vi tror på att dessa 800 paketen ska inte vara något problem. För nu är svenska folket med och stöder och hjälper oss till dessa människor i Albanien. Fantastiskt bra. Så var med, ge på Swish 123 218 0743. Ring in 08 502 350 70. Ser du från Norge, så vipsa 22 10 11. Skriv Albanien, så går allting rätt ner till dem där nere. Så det är fantastiskt. Jag vet inte om vi ska ha lite musik på, eller vad tänker du? Jag tycker det. Ja, då sätter vi över till musik. Hej igen, Mikael. Hej, ja. Så fantastiskt. Väldigt bra med låsan. Det är en fantastisk låsan. Och tillsammans med dig får sitta den här kvällen och dela det som sker för människor i Sverige och i Norge. Och detta nu viktiga skede vi är inne i, för att hjälpa alla som har det tufft och jobbigt i Albanien. Jag har sett många, många, många eländiga hus de bor i och allting. Men det som grep mig nu, det var nyligen jag såg den här gamla, vad ska jag säga, tog han var farfar och den unga pojken han hade hos sig när de fick matpaketet. Hur det är lös av glädje i denna unga pojken. Han fick en liten leksaksbil att köra med. Och han var så lycklig över detta. De har ingenting. Och när de får detta matpaket som kostar 500 kronor. Då klarar de sig en månad. Det är underbart att se när de öppnar paketen. Och hur de i glädje tar ut allt som ligger i den kartongen. Allt som de kan äta och klara sig på en månad. Så jag är så lycklig för alla människor i Sverige som hjälper oss och stöder oss till dessa människor i Albanien. Yes, och det kan vi inte säga för lite. Alltså tusen, tusen tack till dig som har varit med, till dig som kommer att bli med. För utan det så går inte det här. Ingenting kommer till oss eller någon annan. Allt går 100% ner dit. Och det är fantastiskt att vi kan vara med och visa vår generositet och få tårar till att bli glädjetårar, gråt till att bli att de blir glada. Det är fantastiskt att de får ha en månad där de kan få njuta goder som vi kan vara med och välsigna dem med. Det är stort. Så tusen, tusen tack till alla er som är med. Det är så viktigt detta också. Många av er som blir frälsta, och de har ju både deras barn då, som är både pojkar och flickor då, som
får börja skolan. Mm. Ja. Och får en utbildning. Och det är ju det som hjälper landet. När vi ser vad detta gör för dem. De blir alltså till fina människor i sitt hemland i Albanien. Där de kan sen då stödja och hjälpa alla människor i Albanien. De som får skolgång, de som får en bra utbildning och tjänar pengar och vill hjälpa sitt land. Det är fantastiskt. Ja, det är det som är hela hänsikten och syftet också. Att vi välsignar, för att vi är välsignade så blir de välsignade som välsignar dem vidare. Så det är Guds tanke och Guds sätt att jobba på. Generösa människor älskar Gud. Gud älskar alla självklart, men det är generositeten som är med och öppnar upp. För när vi sår så får vi vara med och ta emot en ännu större skörd, så vi kan vara ännu större kanaler för Guds välsignelse. Ja, och nu Mikael får jag tacka dig för ikväll och du ska dra vidare. Ja. Så det var underbart att ha med dig ikväll, och nu tar vi en sång och sen kommer Gaudat in och leder. Tack för att jag fick vara med. Ska vi tacka Mikael Levin för att han var med oss här ikväll i tv-sändningen. Och under tiden här vi pratade Mikael och jag, så fick vi en fin gåva från en dam långt uppe i norra Sverige. Aspsele, och orten heter Björna. Och hon gav oss och köpte 2 matpaket till Albanien. Och vi är så tacksamma för de gåvorna vi får och allt stöd ni ger nu till Albanien. Dessa människor nu som får en jul i glädje när de får dessa matpaket. En glädje som sprider sig till andra människor i Albanien, där de då får se vad Gud gör för människor i Albanien. Människor som inte har någonting att äta, har dålig plats att sova, men det kommer en väg för dem, ett mirakel som vi tror på, att de får en nytt liv, en ny chans då när de tar emot Jesus som sin frälsare i Albanien. Dessa muslimer som är underbara, fina, goda människor, kärleksfulla människor, men har det tufft och jobbigt. Vi får tacka dem för att de är med och ser till att det blir en förändring i Albanien. Det är det som jag sa till deras barn får en bra skolgång och kan komma in som härliga, fina samhällsmedborgare i Albanien. Är med och bygger upp detta land på nytt. Och nu hör jag också att vi har Pastor Koli på en länk ifrån Albanien till oss. Och då hälsar vi dig, Pastor Koli, välkommen. Tusen tack Bo. Det är hyggligt att vara med. Tack för det. Det är så kul att få träffa dig och prata med dig igen. I likeså. Ja, likeså. Jag håller på att lära mig norska. Nu är det så att vi har denna insamling från Albanien ikväll. Och jag möter människor nu som väntar på att vi ska börja med matpaket igen. Jag ska tala för en härlig broder här uppe i norra Sverige som har gett mycket pengar till Vision Sverige. Han utmanade en ofrälst fiskarkompis att ge pengar till Albanien. Han skickade över 6000 till sin kompis och då gav han 6000, han som är troende. Så vi fick 24 matpaket på en gång. Fantastiskt. Ja. Fantastisk. Jag ser ju. Ja. Och du är nu igång med fullt och sen ska du köpa in maten och ni, som jag har sett på TV många gånger, hur ni lägger maten, fördelar den väldigt fint i alla paket. Det är riktigt, det stämmer. Och i år har vi bestämt att vi ska bruka, alltså inte påsar, för vi hade säck eller påsar, stora påsar. Men vi tänkte att denna gången så önskar vi att bruka ordentlig kartong.
Alltså en paket som är då med logo och adress och allt från församlingen. Det är två orsaker till det. Det första är att vi önskar, först och främst, det var en del folk som klagde på att många går långt, vet du, och dessa påsarna ofta, de håller inte ut för det var ganska tungt. Så det var första orsaken. Och det andra är att vi vill gärna att folk som får dessa gåvorna, det är många muslimer, det är många människor som inte är frälst, att de får se att det är församlingen, att det är församlingens namn som står på paketen och adress och kontaktmöjlighet, slik att hvis den helgen leder dem till det, så vet de hur de ska finna oss. Och jag tror detta blir väldigt bra, så vi gläder oss till det denna gången. Det är väl många människor då som kommer till församlingen och ni får be med dem, även till frälsning och till läkedom. Det är otroligt många människor. Ja, och det är inte alla gånger ni hinner, ni drar ut matpaketen och vara alldeles för länge. För det är många matpaket som ska delas ut. Och då är jag så lycklig att de kommer in till eran församling och får hjälp i bön. Och att de tar emot Jesus som sin frälsare. Fantastiskt. Absolut. Och som jag plejer att säga, Bo, det som är lite viktigt för oss och precisera varje gång, det är att vi hjälper inte människor på kompromis eller kondis om att de ska bli frälst eller ta emot Jesus. Vi hjälper dem oavsett. Vi önskar att bara visa Guds kärlighet. Utom att de må följa sig att alltså nu må vi liksom, hvis vi ska få en paket så må vi kanske, inte sånt, tro på deras Gud eller ta emot Jesus eller något sånt. Så vi är väldigt försiktiga med det och slik att folk kan förstå att vi älskar dem slik som de är. Gud älskar dem slik som de är. Han bryr sig om dem slik som de är. Och att hvis de önskar att bli känt med denna guden som vi tror, kärlighetens Gud, barmhärtighetens Gud, så är de alltid välkomna till att öppna sitt hjärta. Och vi har upplevt att på denna måten så är det flera som visar intresse och faktiskt bygger stor respekt för oss. Som de plejer att säga, vi respekterar dem för de kommer aldrig och tvingar sig in på ting. De kommer aldrig med någon propaganda, med någon betingelser om det ena och det andra. Och jag syns detta är väldigt fint. För vi önskar verkligen att det är Guds kärlighet som ska röra vid människorna och inte vår egen press eller tvang om att de ska liksom komma till menigheten eller något sånt, till församlingen. Det som Gud gjorde, han sände sin son som en kärleksgåva till oss. Och vi ska ju visa varann kärlek och Gud älskar ju muslimerna lika mycket som han älskar oss. Och jag är så lycklig att se att muslimerna, de ger glädje tillbaka, kärlek tillbaka. För det jag märker bland muslimerna, det är när vi är med dem i den situationen de lever i, att de får bygga upp en ny styrka i sina liv och orka gå vidare i det land som det är så tufft och jobbigt att bo i. Det stämmer. Och det är klart, alla oss, alla människor på en eller annan måte tränger att ha ett hopp som man knyter sig till för framtiden. Men speciellt när man bor i ett sånt land som Albania, så blir det behovet extra nödvändigt.
om att man kan verkligen bli förtvilet och desperat hvis ikke det, man ser någon hopp här i detta landet. Och jag kan vittne det personligt, hur ofta jag personligt har följt mig ganska långt nede och på en måte mistet kanske också hoppet om att ting kan bli bättre eller förändra sig. Därför så är det så fantastiskt att vi som församling kan komma med hopp, vi kan komma med en välsignelse, med en gave. Och detta gör vi stadigt, det är inte bara så att vi kommer en gång och så glömmer vi dem en annan gång. Vi prövar att minna oss om dem stadigt, slik att det byggs upp en relation med församling. Att det byggs upp en relation med dessa personer som är där ute och liksom ber för dem, visar dem Guds kärlighet och så vidare. Det är den bästa måten att jobba på här i Albanien. Det är att folk bygger tillit och att folk ser och förstår och blir överbevist om ting. Och jag tänker på vår nästa generation och även de i Albanien. Det är ju det vi ska också stå i bön för, att vår nästa generation i Albanien får ett liv som är värdigt dem att leva i skolgång och bra arbete och kunna bilda familj sen och vara med och bygga upp detta land. Jag har aldrig varit i Albanien, men jag har en dröm att få komma dit, för jag ser sån kärlek ni har till varandra i dessa tuffa tider. Och jag tror att jag ska komma med en gång ner till Albanien. Du är i vart fall väldigt välkommen, varmt välkommen. Och det hade varit väldigt fint om du kom. Så ja, det, du vet, vi har... Som sagt, vi har ingen annan håp och liksom se fram till annat än Jesus, och att det som Gud har på sitt hjärte, att det som Gud har i sin plan ska bli verklighet för Albanien. Det är det vi ber om och det är det vi hoppas på. Det står vi med Amen. I tro. Fantastisk. Godt å se deg, Koli, Pastor Koli. Tusen takk, Gaudad. Godt å se deg også. Yes. Jeg hører. Veldig bra. Jeg kom her. Ja, jeg kan gi en oppdatering. Hvor langt har vi fått nå, til nå? Og det er fantastisk. Som Bo har sagt, vi har 24 pakker som kom i dag, med en som ga 12 pakke och sin vän som gav 12 pakke, så jag så 4 och kan också 2 med en dam med Bo som man snackar om från norr, och vi det kan också 6 packer till från Lise 500 kronor, Anna Marie 500 kronor, Mona Johansson 900 kronor och Birgitte 500, en pakke, och Henry en pakke, så vi är upp till nu 32 pakker i kveld, og det er fantastisk. Vi vil gjerne å komme til 80. Det er det målet hver kveld, enn vi kjører til 80 pakker i kveld. Så jeg ville bare oppmuntre alle sammen nå, mens vi snakker med Pastor Koli, vi har fremdeles har nesten en og halv time, at du kan få en pakke med 500 kroner. Det er mat for en måned, så for hele familien. Og du kan få en pakke, eller 5, eller 10, hva det ligger på ditt hjerte. Du kan gi med Vips i Norge, så Vips det 22 10 11, eller med Swish, og det er Swish kommer, det er 123 218 0743, eller ringe på callcenter og gi din gave. La oss gjøre en stor forskjell i Moldova. Det er glede oss. Vi startet en kveld tidlig, vi skulle starte i morgen, men vi følte i kveld vi vil gjerne bare ha litt mer varm oppvarming, så Zoran og Marco og Pastor Koli skal ha i morgen også å kjøre på. Men ikväll vi startar sista dag i november. Vi vill ändå dedikera det till Albanien. Amen. Pastor Koli, vi tar en sång och vi kommer tillbaka
Vi kom tilbake til dette, og under sangen vi bare oppmuntrer deg til å gi til Albania. Det er bare en pakke, det er ikke bare pakke, det er en familie som du hjelper dem i jord. La oss få en sang, og vi kom tilbake snart. Ja, Pastor Koli, det er fantastisk å ha deg med oss første kveld for Albania. Og la meg spørre deg først. Hva betyr den matpakke til jul? Hva betyr det for dere som dere jobber med det? Det som jeg var faktisk nettopp innom det med Bo før du kom på Gauda, det betyr veldig mye fordi vi som forsamling, vi har først og fremst alltid hatt et hjerte, og vi tror på at Gud har et spesielt tanke når det gjelder de fattige, de som lider nød, de som har det vanskelig. Og personlig kan jeg ikke se en kristendom, en forsamling uten det sosiale arbeidet, og uten at vi viser da barmhjertighet, kjærlighet, for våre medmennesker og for de som lider nød. Så for oss som forsamling, så er dette faktisk en av de hovedsøylene i vår visjon. Og det er nemlig det at vi skal hjelpe de fattige, det at vi skal vise barmhjertighet og være i Guds hender og hans føtter og hans hjerte ut i samfunnet. Og, men 500 kroner, hvor mye det hjelper der nede i Albania, den pakke, hvor mye det gjør forskjell? Det gjør en stor forskjell, selvfølgelig. Det er klart, jeg må si det at uheldigvis så begynner også prisene å stige opp veldig mye også i Albania. Fordi på grunn av at vi er et så fattig land, så er det veldig lite produksjon innland. Så det medfører til at vi må, det er mye av den maten som vi får, det er import. Og når priser stiger da rundt omkring hele Europa, så blir det da enda dyrere for oss også her nede å kjøpe inn maten. Men likevel så kan faktisk, det som skjer da, det er at vi kjøper hovedsakelig det som vi kaller for basisvarer i disse matpakketene. Det vil si det er ris, det er mel, det er sukker, det er pasta, det er bønner, det er potet. Altså det er basisvarer, slik at de kan få en god hjelp, en god hva skal man si, matpakket som kan holde ut for en familie på 4-5 stykker i løpet av en måned. Nå er det klart, det som I løpet er litt av en måned. Ut, i løpet av en måned, ja. Det som er selvfølgelig en utmaning eller en utfordring, det er at mange familier her i Albania, de bor fortsatt sammen. Så det vil si at det er kanskje to familier som bor sammen. Det er foreldre, og så har de en sønn som er gift, eller en datter som bor sammen med dem, sammen med mor og far. Så det er ofte kanskje 6, 7, 8, 10 medlemmer som bor i en familie. Og jeg tror du som kommer fra en sånn kultur vet litt om det. Så for oss så er det litt vanskelig. Vi tenker at kanskje en sånn matpakket holder da ikke en måned for en så stor familie, men det vil sikkert være til en stor hjelp, og det er i hvert fall mat til minst 2 uker kanskje for en sånn familie. Hvis det er en stor familie, kanskje 2 uker, men hvis det er vanlig familien som er 5 stykker, det er nesten, det blir en måned. Men tenk
Tänk när du som ser på oss nu och ge en gave med 500 kronor, du gör en stor skillnad. Inte en stor familj i 2 veckor eller en vanlig familj i 1 månad, men du gör en skillnad. Och se på de bilderna där, att de unga folk som går och ger och går till folket och ger med din matpacke. Det är en pose med mat, kanske för oss, det ser väldigt lite, men för dem där och då, det kan göra en stor skillnad under juletid. Och det ser, fortell oss vad vi ser på det nu. Ja, nu, här är det bland annat en utdelning, liksom vi har gjort det för. Och vi kör då från hus till hus och ger såna stora påsar med mat, hvor då olika människor som blir plockat ut av både vi gör detta i samarbete med kommunen. Så då är det familjer som vi är kopplat på som församling och samtidigt familjer som kommunen då föreslår oss. Det som jag också sa till när du säger du jobbar med kommunen, hvordan kommunen upplever detta, en kristen menighet som hjälper, vad gör i hvordan det utvecklar relation mellan dere och kommunen när de gör detta sammen? Det utgör en stor skillnad. De är så tacknämliga. De tackar av hela sitt hjärta och samtidigt så ger detta oss som församling en, det ger oss en stor respekt i samfundet över på myndigheterna här. De är verkligen glad för att vi jobbar samman med dem. Och vi får stadigt då hänvändelser ifrån dem hvor de då spör om vi kan hjälpa den ena familjen, om vi kan hjälpa en annan familj, och detta genom hela året. Så det är helt fantastiskt egentligen. Men pastor Koli, hvordan den kommunen som är en islamsk land som Albania vet att dere är kristen och ber och gå och hjälpa och kan och spöra de kristna. Det är inte så lätt för muslimer att göra det. Det är det inte, som sagt, Gaudat, men som jag sa tidigare här ikväll, jag tror en av orsakerna till att folk har byggt stor respekt för oss, det är för att vi tvingar oss aldrig, vi har ingen propaganda. Och vi säger inte att hvis du vill få, så må du komma till vår församling, du må bli kristen, du må ta emot Jesus. Nej, vi säger vi älskar dere uansett, Gud älskar dere slik som dere är. Och jag tror det har varit med att skapa en respekt och en värdsättelse över för det vi gör. Men det som vi gläder oss över denna gången faktiskt, och vi har snackat sammen om detta, det är att vi skillnaden denna gången, det är att istället för att ge dessa stora poser med mat, så ska vi då vi har förberett en stor kartong, alltså en stor paket som vill ha församlingens logo på, den vill ha adress och kontakt, och orsaken till det är för att ofta när vi har delt ut dessa påsarna, så har folk, de går långt, vet du, och många har klagat på att dessa påsarna ryker, de går i stycker ofta för de är så tunga. Och så tänkte vi, okej, då det att kunna ha en kartong, det att ha en paket, en ordentlig paket, det är mycket enklare att transportera. Och samtidigt så är det en fantastisk måte för oss att vittne om vem som ger dessa gavene. Slik att när dessa packene går i dessa hemmene, så kan folk se församlingens logo, de kan se adresse, de kan se vår motto. För som församling så har vi en motto på 3 ord. Och det lägger vi ut alltid. Hope. Och det är hopp, kärlighet och care. Alltså
Nå kommer jeg ikke på ordet på norsk. Omsorg, ja. Omsorg, ja, ja. Så man tenker på det, at det er også markedsføring, at menighets, når det logo er på esken, kan gå til et sted som noen aldri skulle komme til dere, men der og da han ser på dette, en symbolsk hjelp, at noen ville hjelpe dem og kan åpne sitt hjerte. Men har dere opplevd det konkret noen, har dere opplevd det noen ganger at fra de matpakke har gjort en forandring i folks liv, at de kom til menighet etterpå, og noen utviklet seg? Ja, jeg mener de fleste av menneskene som har blitt frelst og som er i dag medlemmer i forsamlingen vår, det er mennesker som i utgangspunktet har kommet til oss eller har kommet i kontakt med oss gjennom denne tjenesten. Wow! Så dere har sett frukt av dette i menneskeliv? Absolutt, absolutt. Ikke bare til å fylle magen for en måned, for også for å fylle en ånd og en sjøl og forandre livet. Amen, amen. Og det er jo klart, det er det vi ber om. Det er jo det vi ønsker å se i alle menneskenes liv. Vi ønsker å se at de blir frelst, og at de tar imot Jesus, og at de hovedsakelig kan finne den virkelige velsignelsen, den virkelige rikdommen som er i Jesus Kristus. Fantastisk. Vi håper at vi kunne ha Bo med oss nå, hvis det er mulig for teknikere til å hente Bo og ha en med oss, hvis det er mulig, til å bare få litt mer oppdatering om hvordan er vi nå med pakker. Jeg ser det er flere og flere pakker kunne komme, og det er fantastisk. Nå, med bare mine saker, det er det Bo her? Ja, jeg er med. Ser du på meg? Ok, forlåt. Bo, har du noen pakker til å melde? Nej, inte nu då, men många jag talar med då som har väntat på den här insamlingen och ja. Som jag talar ja, med, de swisher in gåvorna. Väldigt bra. Ja, och det jag ska läsa nu, jag tror vi har en god nummer, så antal, så vi ska se på det, och det är Ljuba, en pakke, Ulla, en pakke, Gunille, en pakke, Eveline, två packer. Jordis en pakke, Margarete en pakke, og Rune en pakke, og nå vi kom til 40 pakker som allerede bestilt i kveld. Det er fantastisk, vi er halvveis, og det er utrolig fantastisk at vi ser at folk responderer, og Pastor Colin, når folk ser deg og ser de bildene, det gjør noe i dem, og vi er så takknemlige for det, vi er så takknemlige at vi opplever at Gud bare berører hjertet. Tenk at 40 familiene i kveld, 30. november, vi bare sikrer 40 pakker, at de skal være velsignet til 40 familiene. Det er 200 mennesker som skal oppleve noe varmt i jul. Tusen takk til alle som allerede ga. Og målet er før klokka 10, kom til 80 gaver, og vi har tro at mange kan være med, og mange kan gi enten halv pakke, eller en pakke, eller 10 pakker, det vet vi ikke. Men du vet det, og du opplever det i ditt hjerte, hva Gud gjør i dette. Men før vi... yes. Vi tar en sang nå, og etter sangen vil jeg gjerne snakke med deg, Pastor Koli, om en del med V, som vi jobbet med V, og vi hadde dette tidligere i året. Men vi tar en sang, og enda sangen, jeg vil oppmuntre deg til å gi en gave. Du kan gi med VIPS 22 10 11, eller du kan også gi med Swish, og det er 123-218-0743. Og så du kan ringe, vi har en telefonvakt, eller Bo som sitter med oss på TV, kan bare forlate oss på TV og snakke med deg direkte, og du kan melde din gave. La oss nå, de 80, vi bare trenger 30, det er ikke så lenge når vi hadde nummer 1, og som sendte den første pakke, og nå vi sikret 40 pakker. La oss fortsette å ha 80 pakker i kveld, så vi gjør stor forskjell til 85-familien. La oss nå ha en sang og komme tilbake. Fantastisk. Tusen hjertelig takk for de som ga under sangen, og vi har bare en swish-kammer.
med Annike med en pakke, og nå vi er 41 pakke, så vi trenger bare 39 pakke, og jeg har tro at vi, folk kan gi, noen kan gi bare 10 pakker, noen kan gi bare 5 pakker, noen kan gi bare halv pakke. Det er akkurat med den stenen min, Hemaya, vi tror på at vi tilsammens, vi gjør en forskjell. Og det er utrolig gøy å se at folk har responderet. Tusen hjertelig takk. Berita har 2 pakker, så vi er 43 nå, så vi trenger bare 37 til. Det er gøy å se at folk bare responderer, og det er fantastisk å se på det. Men Pastor Koli med oss, og Bo med oss også, men Pastor Koli nå, vi snakker litt om, altså, jeg husker ikke, det var i september at vi hadde med ryggsekk og sko, men også vi ser at det er også behov for å hjelpe dem når vinter kommer. Og hvis du er nå i Sverige eller Norge, det er -10, og det er kaldt, og det skal være også Albania kaldt. Men vi har gjort til sammen noen til å hjelpe en del folk på det. Og det er å kjøpe en del ved og gi folk ved. Hvordan dette gikk? Det har gått veldig bra. Og det er en sånn prosjekt som vi har fortalt tidligere, som vi utfører hver jul. Vi prøver å hjelpe så mange som mulig. Det er ikke så enkelt. Men det er mange mennesker som trenger. Men det er også noe som er veldig behov for her nede. Og det er fordi folk fryser. De har ikke råd til å betale strømregninger her. Og den eneste måten de kan varme seg på, det er da med ved og komfyr. Så vi prøver da å hjelpe flest mulig familier. Det er klart, ved er noe som brenner opp, for å si det sånn. Og spesielt når det er kaldt, ganske kaldt, så er det ofte veldig vanskelig for mange familier. Mange barn som fryser, mange eldre mennesker, fordi det finnes så dårlig hus her nede. Så vi er så glad for at vi kan få lov å hjelpe flest mulig også denne vinteren. Mm, mm. Og vi har hjulpet Tenk over 50... Når vi... Ja, fortsatt. Nei, jeg sier vi har hjulpet over 50 familier med V-støtte frem til nå. Og vi har 5 familier som vi har gitt en komfyr til. Komfyrer koster jo mer. Mm. Men vi er veldig glad for det, og vi håper at vi kan få hjelpe flest mulig videre. Ja, det er, her er en familie som får en ny komfyr og en hel last med ved. Fantastisk. Og det som er litt fint... Jeg husker det. Ja, jeg husker, Kolia, det var siste i fjor at vi snakket om matpakker, og plutselig kom jeg, men vi har også behov for det, og vi har behov for komfyr, og det, vi bare prøvde det siste dag vi kunne til å samle penger til dem, til at de opplever varm. Ja, fortsatt. Nei, jeg sier det som er så fint med disse komfyrene, det er at de er ikke bare brukt... til å varme seg, men de kan bruke dem også til å lage mat. Altså de kan koke og de kan steke. Så det er en komfyr som er virkelig en velsignelse. Det kommer med varme, men den er til en stor hjelp også da for å lage mat, for å spare penger på det. Og det er, jeg tror på svensk heter kamin. Og det kamin. Vi har fått flere kamin i fjor. Ja. Og det er fantastisk. Jeg ville bare takke de som i fjor ga til flere kamin. Det var 5 familien, også de som ga for ved. Og vi ville utfordre deg at hvis du føler, ok, jeg vil gi en matpakke, og jeg vil gi også en pakke med ved. La oss gjøre det. La oss, bare skrive i din gave mat eller ved, eller hvis du gjerne gir en gave til kamin. Men vi tror at vi kan hjelpe mange mennesker i jul, og vi tror vi kan gjøre en stor forskjell til mange familier i jul, og vi bare oppmuntrer dere til å være med oss. Adoptere en familie, gi en gave til en familie, eller 2, eller 10. Det er hva Gud legger i ditt hjerte. Men du ser der, den ved, kanskje for oss her i Skandinavia, vi har fint hus, og ved er noen kanskje ekstra koselig i huset, men for dem, det er a matter of life and death for dem. De bare avhenger av det.
til å bare leve gjennom vinteren. Hvor mye Ja. effekt den ved hadde med folket nede? Hvor mye effekt? Ja, hvor mye betyr det? Hvor mye? Eller hvor lenge? Ja. Hvor lenge Nei, det varer? Hvor mye betyr det for dem? Nei, hvor Å mye ja, betyr det til dem? det betyr enormt. Det betyr enormt. Det er faktisk For mange av dem så er det nesten like viktig som mat. Fordi det er klart, det er ikke noe bra å gå og sulte i hjel. Men samtidig så er det ikke noe fint å fryse i hjel heller. Så det er mange som er utrolig takknemlige for det, altså. Fantastisk. 43 pakker til nå, og vi vil gjerne komme til 80. Vi har en time til. Kan jeg denne? Nå er 44, kom en fra Marie, og vi er Tusen så takknemlige takk. At folk bare responderer. Og vi Tusen og din takk. Skrivet matpakke. Tusen takk for alle som ga. 44, vi trenger bare 36, så vi kunne komme til målet i kveld og komme med 80 pakke første kveld. Og det er utrolig generøst at folk står med oss og bare viser at folk bryr seg, og folk står og gjør en stor forskjell. Men Kåli, hvor mye forberedelse dere jobber med til å forberede de matpakker og ved og alt i menigheten? Det er en stor jobb. Det er en stor jobb, og det er mange som engasjerer seg for å få til det. Så all mat må kjøpes inn, og det må lagres, og så må det sorteres og pakkes etter hvert. Så det er en ganske stor jobb, faktisk. Men vi håper at jo fortere vi kan få inn pengene og nå målet, jo raskere kan vi begynne med forberedelsene. Fordi det er litt vanskelig å vite hvor mye vi kan få kjøpt inn. Men når vi liksom ganske snart vet hvor mye vi får inn, så begynner vi å kjøpe inn maten i forhold til det. Amen! Det er fantastisk, og det er derfor vi vil gjerne å samle alle de 800 pakker til 10. desember. Og Pastor Kåli, du skal være med oss her i Sverige. Ja, jeg skal prøve å ja, komme. Fantastisk. Så jeg håper å få være med fra neste uke for at vi kan oppnå dette målet og virkelig se frem til det, Gaudat, at sammen med Visjon Sverige og alle våre søsken i Sverige, at vi kan være med å velsigne flest mulig med en matpakke denne julen. Fantastisk, og det er noe du ser her på de pakkene, det er utrolig generøst. I fjor når vi gjorde dette, og vi håper og vi ber at vi når til målet i 10. og jeg tror det, den siste sendingen blir 10. desember, og da Pastor Kåli reiser tilbake 12. og da han bare vet, ok, her er de 800 pakker, det er klar, og penger er i konto, og da vi kunne bare gå og kjøpe dem, så de dedikerer deres arbeid i neste 2 uker til å bare pakke dem, som dere ser her, og sende det ut. Og så det er ikke bare Sverige, vi har fått akkurat nå fra Marit fra Norge, sender 1000 kroner med 2 pakker, så vi er opp til nå 46 pakker som allerede bestilt. Tusen takk, de 46 pakker. Amen. Vi trenger bare 34 pakker i kveld, og vi har nesten 50 minutter. Så det er noen som sitter her, kunne gi en pakke, kunne gi 5, kunne gi 10. Og vi ser at den som Bo snakker om, at en bare oppfordrer sin venn til å gi, selv om han var ikke kristen, og han ga bare 12 pakker. Det er fantastisk. La oss gjøre en forskjell inni Visjon Sverige, gjennom Visjon Sverige-familien. Hvis du er i Norge, du kan ringe telefonnummer, eller du kan gi med Vips direkte, 22 10 11. Og hvis du er i Sverige, du kan bare swish, og det er 12-123-218-0743. Eller ringe på telefon og snakke med Charlotte eller Bo. Begge to, de tar telefon, og du kan bare velsigne mange gjennom dette arbeidet. Men Pastor Kåli,
Du er en opptatt mann, og det er, alle vet, du driver med masse ting. Og det er, sånn er det i min liv. Men hva er det viktige, hva er som mest som henter glede inn i deg til å bare igjen og igjen gjøre dette prosjektet? Ja, det er jo selvfølgelig den forskjellen som dette prosjektet utgjør, det er hovedsakelig. Når jeg ser hvor mye det betyr for så mange mennesker, når jeg ser glade barn, glade mødre som gleder seg over det at de får mat til jul, at de får mat på bordet og kan feire og kan liksom sikre seg for denne måneden. Det er selvfølgelig noe som virkelig gleder meg og gir meg styrke til å gjøre det om igjen og om igjen, og jeg føler at dette er verdt. Og det andre er selvfølgelig at jeg vet hvor viktig det er for Gud, hvor viktig det er for hans rike, for hans gjerning, og at vi gjør dette. Og selvfølgelig da, når jeg ser hvor mange som står sammen med oss, hvordan Herren har åpnet da denne døren for at vi kan samarbeide med dere, med Visjon Sverige, så er dette en stor velsignelse. Det er en stor glede for at vi kan stå sammen for Guds rike. Og det oppmuntrer mitt hjerte virkelig, og det gleder jeg meg over hver gang. Så jeg ønsker å takke alle som er med og står sammen med oss. Tusen hjertelig takk fra hele mitt hjerte og på vegne av alle her nede i Albania. Må Herren velsigne dere i rikelig mål tilbake for deres gave, for deres generøsitet. Tusen hjertelig takk. Fantastisk. Det er utrolig generøst av alle de svenske folk. Og jeg ser med Swish, vi kommer hele tiden. Vi er så takknemlige for det. Og vi er så takknemlige for deg, Pastor Kohli, og din team der nede i Håp for Skåde. Og det er bare starten av prosessen. Vi har neste 10 dager. I morgen kan Zoran være med, og på torsdag kan Donna Bergegård skal være med, og vi skal bare jobbe til sammen hver kveld til vi når de 800 pakker, så vi kunne feire jul, og vi kunne velsigne mange fra i Albania med oss. Jeg vet at du har mye å gjøre, så jeg skal bare la deg gå, og meg og Bo skal fortsette kvelden, og vi bare strekker oss til å nå til dette målet med 80 pakker. Det er bare 34 til. Noen kan bare kjøpe 20 pakker, ferdig med det. Eller noen kan bare ha halv pakke. Men vi tror at det skal komme i neste 40 minutter, og vi når de 80 pakker. Men Amen. Pastor Kohli, tusen hjertelig takk at du har vært med oss i kveld, og vi ses i morgen. Du skal være med oss med Zoran i morgen. Absolutt. Og vi gleder oss til det. Jeg gleder meg, Gaudat, og igjen hjertelig takk til alle som var med. Gud velsigne dere. Tusen takk, og akkurat nå før du reiser, du bare vet at en til som Annika som også ga en pakke, så det blir 47 pakker nå. Amen. Så vi har bare 33 pakker, og vi kom til målet. Gud vil synge deg, Pastor Kohli. Amen, amen. I like måte dere også. Og så nå skal jeg ha en sang, og den sangen er albansk sang. Og under sangen, du kan gi din gave, enten med Vips eller med Swish, eller ringe på telefon. Vi har tro på at det i kveld, den siste kveld i november, vi bare dedikerer det til Albania. Så vi kom til desember med en glede og med en forventning at Gud skal velsigne mange familier. Allerede 47 familiene skal ha en pakke i jul, og vi gleder oss til å se at dette også vokser hver kveld i neste dag. Gi din gave under sangen, vi kom tilbake med meg og Bo, og Gud velsigne deg, Pastor Kohli. Amen. Takk skal du ha. Fantastisk å høre albansk stemme, albansk musikk. Albania har vært et kristenland i Paulus tid, så har vært kristenland i flere hundre år, men da Ottoman tok over, konvertert nesten hele landet til islam, og har vært et sterk islamsk land ever since. Og nå vi har en glimt av håp, vi har noen som er inne i Albania, som står der og bare preker evangeliet, og står som lys inn i mørket, og det er fantastisk å se at noen som passer Kohli, og alle de som rundt seg,
kan være veldig lett for dem å gå til et annet land og emigrere til Amerika, men de står der og hjelper de fattige å investere sitt liv til å gjøre en stor forskjell. Jeg ville bare takke alle som allerede ga, og vi er nå opp til 47 gaver, så det er 33 gaver vi trenger til å komme til målet. Og nå med meg Bo Ekman, og Bo er en fantastisk mann som er veldig trofast, og han tror på Gud, og han tror på bønn, og han tror på at ikke gi opp og be for folk hele tiden. Og du har telefon, Bo, og bare følger med hver dag på Televisjon Sverige. Bo, når du ringer folk, du hører mye av, spesielt når vi har flere kampanjer her i Visjon Sverige, men når du kommer til Albania, du hører en spesiell tone, spesiell følelse. Hva slags følelse du får fra vår serie om Albania-aksjon? Ja, de har sån kärlek till dessa människor i Albanien som har det så jättesvårt, och de ger till Albanien med glädje. Och många av de här i Sverige är ju många äldre personer och har låg pension, men likväl vill de stötta och hjälpa. Så det är sån kärlek i deras hjärtan till dessa människor i Albanien. Så jag är så tacksam för alla som stöder och hjälper oss i Albanien för dessa människor. Och nu väldigt bra. Kan du skriva 50, nu har det kommit 3 gåvor till härifrån. Ha? Hörde du? 3 till, 3 gåvor till kom. Jajamän. Åh, fantastiskt! Halleluja! Nu har vi 50 gåvor, fantastiskt. 50 ja. Packer, 50 familjer. Och det är otroligt göj, första kväll. Och vi bara nå till 50 packer. Jag husker första gången vi har gjort detta. Kom kanske 3 eller 4 pakker på kväll, men nu det är mer och mer här med oss. Och du ser på de fantastiska folk, gå till hemmet till folk, de fattiga folk, och ge dem den pose med mat som är hela för hela månaden för en familj. Och folk blir glada för de upplever kärlighet, de upplever omsorg, de upplever glädje, och de bara vi kom till dem inte med propaganda, inte med krav, men vi kom med kärlighet. Tusen takk at du har vært med og ga 50 pakker. Vi trenger bare 30 til, og vi har bare halvtime. Så la oss bare. Og jeg så en kom fra Norge. 500 kroner i pakket, så 51. Så til nå, vi er 51 som kom. 51 pakker. Vi trenger bare 29, og da vi nå første målet. 80 pakker, 80 familier som kan bli velsignet. Hvis du har en mulighet til å gi den familien som du ser nå, De fikk i fjor, men du kan få også i år når du gir dem en matpakke med 500 kroner eller mer. Du kan gi for ved, du kan gi for mat, men det viktigste nå er at vi bare sørger for at de får mat til jul. Men Bo, hvis du har navn til folk, du kan bare lese dem, så vi kan lese det sammen. Det kan vi gjøre til dem som har gitt gåvene. Jeg har fått en ifrån... Kristina Johansson i Bäckefors. Ja. Och en från Marit Uddnäs i Timäle. Det är en norsk dam som bor i Sverige. Och skickar 1000 kronor. Fantastiskt. Och vi har här jag har ett samtal här. Ursäkta. Låt mig bara läsa dem färdigt först. Ja, det är Annika, en pakke, Berite, 2 packer, Marie, en pakke, och Annika, en pakke. Och upp till nu, det är 51 packer, så vi trenger bara 29 packer. Och nå målet som vi satt för oss ikväll, 80 packer ikväll, så för 80 familjen. Ja, varsågod Bo. Ja, det är ett samtal här nu som väntar på att jag ska ringa nu, och jag tror det är en gåva till. Amen. Så det är underbart att höra nu att vi som sitter på vakt nu får mer och mer som ringer och ger gåvor. Ja, gör Bo är upptatt ikväll, och så vi har Charlotta som tar telefon i callcenter. Du kan ringa 08-502-350-70, så du kan bara ge din gave. Vi är närmare oss målet, och vi kan någon kan ge 5 packer, och någon kan ge 10 pakker. Jeg vokste opp i Egypt, jeg husker veldig godt når vi var unge, og jeg hadde tanta som bor i Amerika, og de kom med hver tredje jul eller sånn, og kom med en gave til oss, en sjokolade fra Amerika, eller en klær,
Och för mig som har barn, det har varit stor glädje att tanta mi ska komma och ge mig en gave. Och det är ju en stor intryck av mig att det är något som bryr sig. Och jag också upplever detta att ikväll när de får den äske och de ser att det är från Vision Sverige, från vår bröder och syskon i Sverige som bara vill singa dere. Det ska göra en stor skillnad i barns liv, i familjerna som har det vont. Så vi är så tacknämliga som Vision Sverige, som vi tror på att vi må hjälpa vår bröder och syster i Albanien. Och vi investerar vår tid och vår energi och bara sätter allt i rätta så folk kan ge med glädje. Och de pengarna kom från här, går rätt till pastor Koli så han kan bara välsigna många. Så vi vill bara ha en sång och under sången vill vi bara uppmuntra dig till att ge en gave. Eller två, eller tio, eller femtio. Vi har fått någon som gav 12 gaver och vi har fått någon som bara gav halvpacke. Så det är inte hur mycket du ska ge, men när du har hjärta till att ge, du är med i Vision Sverige-familjen. Vi har folk som ser på oss över hela Sverige och Norge och vi vet att många av dem de älskar att hjälpa de fattiga. Och här, du vet att de pengarna går rätt in till att välsigna folk i lepa av någon dagar. Du betalar de pengarna och går rätt in till att göra en stor forskjell till jul. Så låt oss bara ha en sång och under sången, du kan ge med Vips eller du kan ge med Swish eller du kan ringa Bo och Charlotte i callcenter och ge din gave. Vi får en sång och vi kommer tillbaka snart. Ja, fantastisk att höra på den albansk musik, men vi må bara aldrig kortare för det är så mycket som sker i callcenter och jag är framdeles här med mig Bo här. Jag vet inte om du är med Bo och är inne i bilden, men det är god nyheter Bo. Vi har fått Charlotta från callcenter, någon ringte och det är Gerti Holm som gav 8 packer och där vi är upp till 59 packer. Så fantastiskt. Vi tränger bara 21 och då har vi nå målet och jag tror vi kunde räcka det. Ja. Den damen som heter Gerti Holm. Jag har känt henne väldigt länge nu. Hon har gett gåvor på gåvor på gåvor. Det är så tacksam för Gerti. Hon är en Guds välsignelse till Vision Sverige. Vi är så tacknämliga för alla givare. Jag bara så på Vision Sverige konto i november och vi har över 560 som gav in i Vision Sverige i november. Vi är så tacknämliga för detta är en fantastisk. Vi ser att jag går Bo, det går hit. Nu ringer dig, nu bara ta telefon. Hallå, det är helt okej. Okay. Då du kan ha mig, tekniker kan ha mig alena. Men det som är fantastiskt att vi upplever att det är Vision Sverige-familjen växer och vi ser att något nytt som sker i 2021 har varit en stor välsignelse till Vision Sverige med allt som Gud har gav oss med nya programmer på somalsk och på konferenserna. Men fokus nu är inte Vision Sverige, fokus är Albanien och de fattiga. Och vi upplever detta stor glädje. Vi ser att första kväll nästan 60 packe kom in och det visar bara att mer och mer folk är med oss. Om du har en möjlighet ikväll till att hjälpa en familj till, det kunde ha varit otroligt fantastiskt. Se att pastor Koli kommer och få med sig de 800 packer så vi kan gå tillbaka och börja jobba med fantastiskt team de har. Och du kan se på dem på bilder när de bara jobbar som en team sammen och aktiv och bara ge de gaverna och jobba med allt de kan till att hjälpa de fattiga. Och vi tror på att detta inte bara mat för kroppen, men det är också mat för själ, mat att göra en stor forskjell i deras liv. Menigheten är lys, det kallar det hopp för skåde, så det gör en stor forskjell. Så jag ville bara uppmuntra dig och ge en gave så vi kunde nå målet. Ja Bo, var det något spännande? Nej, det var en man som är från Frankrike och hans fru från Nya Zeeland. De är väldigt, mår väldigt dåligt, så vi ska be för henne och han. Amen. Vi ber för dem i Jesu namn. Då vi har nästan 20 minuter och vi har bara, tränger bara 20 packer till. Men Bo, jag också skulle spära dig för vi går till sång, till musik. Du har tagit mycket av de gaverna för folk. Känner du att det är en positivitet runt detta?
Jajamän, det gör jag. För de ger och de säger, många säger till mig, jag vill gärna vara med i detta och stödja och hjälpa det. Jag kan inte så mycket för jag är en pensionär, men jag vill ge 500 kronor i matpaket. Och det är sån glädje att få vara med och stödja med det de kan i Sverige. Och många vet jag, och det tror jag på, det vi kommer till få stora goda givare till Vision Sverige, till sådana här ändamål som Albanien. Och vi ser ju att det är en sån glädje i många, många människor. Det har ökat sedan i fjol och vi fick in lite över 300. Och nu har vi börjat väldigt bra. Vi ska klara 80 ikväll. Yes, snart vi klarar 80 ikväll. Ja, amen. Det gör vi. Det har varit lite stille sedan sista 10 minuter. Men vi bara upplever, vi bara tror att det kommer mer. Men vi varför vi är så begeistrade och varför vi är så excited. För vi vet att var enaste packa som kom, det är inte en packa, men det är en familjen. Och den familjen får mat i jul. Hur viktigt det är att de säkrar the basics ingredients för jul så de kan fira jul. Ja. Så för oss det är glädje att vi kunde bara förlata allt, glömma allt och fokusera på detta. Att vi ska göra forskjell i 800 familjer. Nu har vi fått 59, så vi ska ha en sång och under sången du kan ge din gave. Du kan ringa, det är Charlotte och Bo som sitter och väntar på dig i callcenter. Ringa dem och snacka med dem. Eller ge med Swish, och där jag tar det med en gång. Eller med Vips i Norge, hvis du går till Vips och bara Vips din gave. Jag får också en i Norge som ger oss din uppdatering. Så vi får en sång till och vi kommer tillbaka snart. Amen, amen. Det är väldigt bra att höra de albanska sånger. Och du vill bara uppleva att de tillber Jesus med på albansk. I himlen ska alla samlas och tillbe Jesus på arabisk, på svensk, på norsk, på albansk, på hebraisk. Och vi ska se vad Gud har gav oss på jorden med tid och resurser. Och hur kan vi bruka detta till sitt verk. Och vi upplever att det vi gör nu är det bästa månaden vi har avslutat året med i december, att vi hjälper de fattiga. Och vi tror i Vision Sverige det är väldigt viktigt att vi passar på de fattiga. Vi har inte så mycket resurser, vi har inte så mycket pengar i Vision Sverige. Vi är ung kanal, nästan tre, bara aktiv tre år in i Sverige. Vi kunde bara tänka, oh ja, men vi tränger pengar, vi må nå till budgetet, vi är väldigt lav och vi kan inte fokusera på det för vi har inte pengar till det och vi må tänka på oss själv, men vi kan inte göra det för du ger inte av vad du ger. Hvis du har allt och bara ger lite grann, det är inte viktigt, men det är när du inte har och när du har inte allt, men vad du har du delar och du stoler på Herren att han ska välsigna det tillbaka. Det är det som ligger på vårt hjärta. Och den nästa 10 dagarna med Zoran, med Donna Bergagård, med andra programledare nästa vecka, med Marco, vi ska ha fokus på det att vi må hjälpa de fattiga. Vi må hjälpa de fattiga. Vi må ge dem mat. Det är Jesus sa det en gång. Jag var sulten och du gav mig mat. Jag var naken och du gav mig kläder. Och de sa till han, Nur har vi gjort detta till dig. Och han sa, det du gör till min lille bröder och systrar har gjort det mot mig. Och det är det som är viktigt, att när du ger inte till Vision Sverige, du ger inte till Gaudet eller till Koli eller till Zoran eller till Marco eller till Irene eller Kitty, du ger till Herren, du ger till Jesus. När du ger en gave, när du ger ett varm kärlek, du ger detta för att Jesus fyller ditt hjärta, och du gör detta för att du gör det till han. Och då han vill singa det tillbaka. Det är en lov och så hösta. Du så in i fattig och Gud också vill singa det tillbaka. Du så in i, han sa det, jag var sulten och du gav mig mat. Vill du ge mat till Jesus ikväll? Jag var naken och du gav mig kläder. Vill du ge kläder till Jesus ikväll? Det kan vara så enkelt att vi kan vara upptatt på massa andra ting. Men det viktigaste är att du matar Jesus. Att du ger kläder till Jesus. Att du ger dricka till Jesus. Gör detta med en lille albansk gutt och du gör detta mot Jesus. Gör detta till en lille albansk jente och du gör detta till Jesus.
Hvorfor jeg er så opptatt av det, hvorfor jeg blir så begeistret av det. Fordi det er så viktig å gjøre dette akkurat som vi gjør en stor konferanse og har 100 predikantene, og alle blir begeistret av hva vi gjør og sånn. Det er akkurat samme viktig i Jesus hjerte. Når vi står på en stor scene, og når vi hjelper de fattige, som de kanskje de skal aldri treffe oss her på jorden. Du gir en matpakke i kveld til noen som du ikke kjenner, og de skal aldri treffe deg. Men du gir ikke fordi du vil bli sett. Du gir fordi du har hjerte å gi til de fattige, så du samarbeider med Jesus. Er det ikke det? Er det ikke det sant? Du gir til Irak, du gir til Albania, fordi du ser behovet, og du føler i ditt hjerte at Gud kaller deg til å være med, til å være en bønnesvar til en lille familie, en lille gutt eller en familie, og så du oppfyller deres behov. Jeg blir så begeistret å se på Pastor Kåre stå i denne kampen og velsigne mange. Og vi vil gjerne stå med han og støtte han. Vi er så glad. Vi fikk nesten 60 pakker i kveld. Første kvelden. Fantastisk. Og vi opplever dette veldig positivt. Bo, du er med oss. Og vi har bare 10-12 minutter til. Og da er Bo, jeg vet ikke om han er med oss eller på telefon. Ja, det er han, ta telefon. Jeg har ringt. Det må han ta telefon. Ja. Vi skal se. Ja. Yeah. Og da vi kan komme tilbake til meg til Bo Alferdi. Og det er så glad at vi gjør det så enkelt. Vi er ikke så administrativ. Vi gjør det så enkelt. Vi har en som tar telefon. Vi har folk. Vi har callcenter som tar telefon hver kveld, og vi er så takknemlige for det. Og vi er så takknemlige at vi kunne være med i studi. Og jeg håper at i et år eller to kan lære meg svensk, så du ikke hører på meg på norsk. Men vi i morgen skal ha Zoran og Marco med Pastor Koli, og vi skal oppleve glede. Vi skal oppleve fantastisk sending i kveld. Og da har jeg en tid. Nå, vi er 60! Tusen takk! Gunnar Pettersson, 60 pakker. Nå har vi kommet til 60 pakker. Tusen hjertelig takk at du ga Gunnar, og det er fantastisk. Jeg bor her tilbake. Jeg bor. Tyvärr så brøt linjen, det er jo störningar også mellom Sverige og Norge mange ganger. Ja, det går bra, det går bra. Ja, men det skal ringe tilbake. Vi er så takknemlige, Bo. Nå har vi kommet til 60 pakker i kveld. Er det riktig fantastisk? Herlig, det er fantastisk. Fantastisk. Ja, så vi er så takknemlige. Ja, jeg er så lykkelig over at det finnes sånn hjelp vi får nå fra mennesker. For de her matpaketen er så viktige for de her stakkars menneskene i Albanien. Og vi skal klare dette på 100%. Ja, og vi er så takknemlige, Bo, for at folk er med oss. Tenk at 60 pakker kom i kveld, og vi er veldig glad. Vi ser at vi kunne hjelpe 60 familien, og det er utrolig fantastisk. Mm. Vi tror at det er mange av de 240 mennesker skal oppleve en kjærlighet og glede, og skal oppleve at Gud er nær til dem til jord. Vi er så takknemlige for det. Vi er så takknemlige for hver eneste gave som kom, og vi opplever dette som en stor oppmuntring, og vi bare har med oss bare nesten 10 minutter til, og vi bare tror at noen bare siste minutter kan gi, og kan bare, vi kan nå målet, og vi tror på at siste 10 minutter, det er alltid den siste, ikke bare den siste, det beste, men vi tror at alltid det siste minutt kan komme med glede, og kan komme med at nå jeg kan få en pakke, nå jeg bestemmer meg å swishe to pakker, eller nå jeg skal bare ringe og tørre å ringe Charlotte, eller bo og snakke med dem, nå jeg skal bare si vipse. Og de nordmenn, jeg bare oppmuntrer dere nordmenn, vi har mange som ser på Misjon Sverige i Norge. Jeg må oppmuntre deg, dere kjenner Albania, og dere kjenner Pastor Koli veldig godt. Gi en gave til Albania i kveld, eller to, eller fem, eller ti, og så la oss bare nå målet med 80 pakker i kveld. Med vips 22, 10, 11, og det kan bare komme vip med en gang til oss, alle med swish, 1, 2, 3, 2, 1, 8, 0, 7, 4, 3, og da vi kunne få du kunne få bare pakke rett inn i Visjon Sverige. Og så vi kan bare ringe på telefon 08 502 30
350-70, og da Bo eller Charlotte kan ta din telefon. Vi skal ha en sang og komme tilbake til siste oppdatering. Gi din gave. Vi nådde 60 pakker i kveld, og vi gjerne nå 80 i SMS. Amen. Da vi har nå 61 pakke, Anna-Marie ga en pakke nå, og vi kom til 61. Vi bare mangler 19 pakker, og da vi nå det første målet, og det fantastisk. Det utrolig gøy å se at folk responderer. Og vi, Bo, det utrolig gøy å se at folk bare gir å være med. Og, ja. Og det er bare gøy å se at det bare øker hele veien. Ja, det er bare veien. Ja, og så vi bare nevne at i Visjon Norge vi kjører en kampanje, en innsamling for Moldova, og vi har 12.000 målet, 12.000 pakke, og vi har tro at det skal komme, og kom allerede i går 1.300 pakke, og kom i dag. Beklager. Men da vi er, vi snart skal bare se hvor mye vi mangler, og det er bare 19 pakker, og da har vi kommet til målet. Så i Norge, vi samler for Moldova, og i Sverige, vi samler til Albania. Det er bare til å informere folk, fordi noen bare ringer og vil gi til Moldova, og da bare ringer vi til Norge og gi til Moldova, men ringer vi til Sverige og gi til Albania. Og vi gleder oss som Visjonfamilien at vi hjelper de fattige, av to av de fattigste landene i Europa. Visjon Sverige og Visjon Norge dekker Albania og Moldova. Er det ikke fantastisk, Bo? Det er det. Jeg kan jo avslutte med et tredje samtal. Jeg ringde til en kvinne her som mådde veldig dårlig, og jeg fikk prate med henne, og vi ba for henne. Og hun var så tacksam for at vi ringer tilbake på Visjon Sverige med om miljøen og støtte og hjelpen. Så jeg ser hva mye godt nye for fattige mennesker, så jeg vil gi en gåva også, så. Så det var härligt. Så hon gav 500 kronor till Albanien. Fantastisk. Väldigt bra. Och det är otroligt. Och det är vi bara glädda oss till det. Att det ska göra en stor forskjell in i Visjon Sverige. I den, när vi hjälper de fattiga. När vi singer de fattiga. Vi vet att vi också blir välsignet. Och vi vet att vi bara genomför Jesus kall över vårt liv. Att vi bara välsignar till de fattiga. Vi har bara 4 minuter till. Da vi bare avslutter sendinger, og vi vet at den skal gå i reprise i morgen. Vi vet at det skal være en stor velsignelse for mange. Men vi vil gjerne bruke de siste 3 minutter og be for folket som er som ga i kveld. Bo, kan du bare be og velsigne de som ga i kveld? Be for dem. Mm. Far, jeg takker og priser deg for disse mennesker som har vært med og gitt gåver til Visjon Sverige. Jeg takker, Fader, for at du velsignar dem, Herre. Takk, Herre, for at du kommer med läkedom til dem også, Herre. At de får kjenne også, Herre, at de er till hjälp för människor som har det mycket, mycket värre än vi har i Sverige och i Norge. Jag tackar, Herre, för att du är med dem i allt. Dessa dagar. Tack Herre för att vi kommer till få mer och människor som är tacknämliga för att detta kommer till hjälp i Albanien. Så vi prisar och tackar Gud för dessa människor som har gett ikväll. Amen. Amen. Tusen hjärtat tack för alla dera som stått med oss ikväll. Vi fick nästan 61 packer och där vi bara nå, vi har trovat att hvis det inte kommer 80 ikväll, det kommer vi fortsätter att det blir en 160 imorgon. Så vi kan ha 100 imorgon så vi täcker de som kommer ikväll. Men vi är så glada. Vi är så tacknämliga. Vi är så happy. Den sista dagen i november. Vi vill singa de fattiga. Och 61 med kanske nå lite grann mer familjen som ska ha den packa och den ska ha den välsignelse. Jag ville bara som tv-ledare i Visjon Sverige. Jag ville bara tacka dig. Att du står med oss. Tacka dere som du gav. Tacka dere som dere ber. Takk til dere som dere ser på kanalen og velsinger kanalen. Takk for alle gaver som kom i november. Nesten 600 i Nehemiah Sten som kom. Og vi er så takknemlige for det. Vi er så takknemlige fordi dere med oss samarbeider og bygger kanalen videre. Og den kanalen er ikke en personlig kanal. Den er en vekkelsekanal som er plattform for Jesus. Så vi kan preke Jesus og evangeliet med 8 forskjellige språk. Tusen takk for i kveld. Takk Bo for det har vært med oss. Og vi takker Mikkel Levin og
och Koli och Daibo och Charlotta i callcenter och Edoxia som regi och alla de teknikerna bak att vi gör detta möjligt. Och vi bara kör det digitalt och vi bara upplever detta som en privilegium att vara tillsammans med dig inne i stua. Tack Bo för ikväll. Tack, vi ses snart. Yes. Och nu vi bara gå och avsluta kvällen med att vi tackar alla som har varit med och vi ber för Guds välsignelse över dere. Tack för mig för TV Vision Sverige och Sverige Live. Imorgon det blir Zoran med Marco och Koli och kanske mig lite grann och ska från Göteborg ska vara en fantastisk kväll. Tusen hjärtligt tack och Gud välsigne dere.